Västerås. Västra Aros, stan där ån rinner ut. 1000 år, det är en lång historia. Men man kan börja för inte fullt 500 år sedan. Här till exempel, mitt i stan, på bron från slottet, där turbinhuset står idag. För det var här det hände, år 1521, att Knut Bengtsson på Ängsö blev genomskjuten ifrån det svenskes skans med ett rörlod där han aktades igår emellan slottet och klostret, så att han föll med ulvskinnskjorten han gick ut i, ned av smäcken och i ån. Så började den nya tiden i Sverige, just här i ett inbördeskrig. Medan Knut Bengtsson på Ängsö följde med Svartåns vatten ut mot Mälaren i sin vargskinnskjortel. Mellan 500 och 1000 år dessförinnan. Det riktigt gamla, med rötter långt ner i tider dit ingen hittar, vare sig med pergament eller papper. Anundshögen, ett väldigt gravmonument från hednisk tid. Ett äreminne över en kung eller hövding för länge sedan. Och där nedanför ligger tvillingskeppen förtöjda i jorden. Två skepp av sten med 50 årtullar eller förstenade besättningsmän längs relingen. Just här finns ingen tid, skriver Thomas Tranströmer. Bara näktergalens röst, de råa klingande tonerna som slipar natthimmelens ljusa lie. Då var det grön midnatt, inte snödrev över slätten, med skeppen slitande i sina förtöjningar. På den tiden gick vattnet ända hit upp till strandsluttningen med skeppen och gravhögen. Men i takt med att landet höjde sig drev tvillingskeppen långt upp på land och havet hördes inte längre. Det här var på vikingatiden och spåren efter de människor och de sagovärda långt borta som de uppsökte letade sig fram över runstenarna. Tavlet resar denna sten efter Grimmund. Han var faren vid fast son österut. Men hemma var här, vid en havsvik som blivit insjö och kallades Mälaren. Och där Svartån rann ut i Mälaren började Västra Aros bli någonting mer än ett litet fiskeläge med mjärdar torkande i strandvassen. Västra Aros var på väg att bli stad, med en hamn för skutor att löpa in i. En stad dit människor sökte sig, också långt bort ifrån. Här nere låg det järn en gång, i ett vattenfyllt gruvhål i Bergslagen. Järnet var en magnet som drog människor och städer till sig, städer som Västerås. På samma sätt som järnet drog bergsmän och lavar och rödmålade multimmerhyttor till sig, på samma sätt förvandlade det Sverige från att ha varit ett land av löst sammanhållna bondbyar till ett rike där olika intressegrupper kämpade om makten över gruvor och järnexport. Så här gick malmfrakterna till ända in på 1900-talet innan järnvägen kom och truckarna. Och än idag finns delar av gamla Bergslagsvägen kvar, den där malmforerna kördes ner till hamnen i Västerås för vidare befordran till Stockholm och Nordtyskland. Herrans år 1328, här vilar jag med Kristus, herr Fredrik, son till Johan, förvaltare vid Kopparberget. Hällen över förvaltaren vid Kopparberget finns här i domkyrkan i Västerås. Och på 1400-talet ägde kyrkan hela Risbergs gruva. Koppar och järn till Guds ära.
Domkyrkan står kvar med sina valvbågar och sina gravhällar. Men av Svartbrödraklostret, huset på ön, finns bara några murar kvar. De som grävdes fram när det nya stadshuset skulle byggas var medeltidens hippies, dominikanermunkarna. En kyrkogård på klosterområdet med de som fick leva länge, men också med pilspetsen som ännu 700 år in i döden vaktar över sitt offer. Jösse Eriksson på sin bänkgavel i domkyrkan. Vem kunde föreställa sig honom så här i samspråk med Gud? Bondeplågaren som satt ett år på Västerås slott och sedan blev ihjälslagen av hatiska bönder på Askating. Sen Sture den yngre, i domkyrkan också han. Från mitten av 1400-talet var Västerås sturarnas stad. Och det här är hans hustru, Kristina Gyllenstierna. Hon som försvarade Stockholms slott mot Kristian Tyrann. Västerås hus, det som till slut skulle bli slott, började byggas på 1200-talet. Det var det första större fäste som överlämnades till Engelbrekts trupper. Sen kom det stora inbördeskriget när de upproriska intog Västerås och Knut Bengtsson på Ängsö fick ett skott genom vargskinsrocken just här. Det var Gustav Vasas tid, de största åren i Västerås historia, politiskt sett. För det var i Västerås som den här hårdhänte rikshushållaren höll två av Sveriges viktigaste riksdagar. Han började riksdagen 1527 med ett gästabud uppe på slottet. Och innan den välregisserade tillställningen var över och de 400 deltagarna med sina dubbelt så många livvakter hade dragit härifrån, hade man beslutat genomföra reformationen i Sverige. Vid den andra riksdagen, 1544, utropade Sverige som arvrike. Men för Gustav Vasas äldste son skulle slottet i Västerås inte bara bli den plats där han utropades till arvtagare, utan också ett fängelse. I juni 1573 kom Erik den 14 till Västerås som fånge. Tronen hade han för länge sedan tvingats lämna ifrån sig. Nu togs också Karin och barnen från honom, Karin Månsdotter. Men han trodde han visste i vilket rum på slottet hon fanns. Och när han första gången fördes förbi det rummet, ett halvt år senare, ropade han efter henne. Han berättade det i ett brev. Hörde du väl i morgens hur jag uppenbarligen ropade och gav dig det till känna? Han kunde inte gärna veta att hon fanns i Åbo sedan flera månader tillbaka. 3 år senare begravdes Erik i Västerås. Och Johan den tredje, hans bror, som tagit honom till fånga, kunde fira bröllop på Västerås slott med sin nya drottning Gunilla Bjelke. Med Jösse Eriksson som bröllopsvittne från sin bänkgavel. Det finns ett annat fängelse i Västerås, ett inte fullt lika hopplöst att hamna i som det på slottet. Det var han som såg till att det användes, och ändå står han staty alldeles utanför kyrkporten, Johannes Rudbeckius. De välvda källarrummen i denna byggnad, står det på en skylt i portgången, användes som fängelse för gymnasiets elever, lärare och präster. Rudbeckius var biskop i Västerås och grundade Sveriges första gymnasium 1623. Han var en av 1600-talets verkliga bjässar, och han visste vad han ville med sitt gymnasium. Det som icke blev fostrade i skolor, utan på gatan, i hemmet, på krogen, i hovet eller annorstädes, blickar med förakt ner på sina medmänniskor eller företar sig allt vad till lustan lockar dem. 1600-talet. Det var då Axel Oxenstierna lät bygga om Tidö så att alla skulle förstå att Sverige hade blivit en stormakt på riktigt. Samtidigt byggde sparrarna om Ängsö, som hade farit illa när Gustav Vasa kom forsande med sina dalkarlar och Knut Bengtsson satte sig till motvärn.
1600-talet. Det var då Karl IX valde att lägga sitt mässingsbruk vid forsen i Svartån. Ända sedan dess, ända sedan 1607, har det hamrats och slipats och polerats i Skultuna. 1700-tal och slut på Västerås första tid som storstad. Kopparen sinade och vårdeldarna drev sina kilar av sot och förstörelse genom den gamla kåkstan. Inte ens kyrkan klarade sig. Men så här såg det nya tornet ut. Det var 100 meter uppifrån tornspetsen och ner i Svartån, där tornet gärna speglade sig med förgyllt kors och tupp och allt. Västeråsarna upptäckte redan vid första höststormen att tornet gungade och började för säkerhets skull sätta upp stöttor. Men Sveriges högsta byggnad, som det var då, blåste aldrig ner. Nicodemus Tessin visste vad han gjorde. Västerås som idyll, som småstad. 1800-tal med marknadsdag på torget. Och Rudolf Gagges alla suveräna akvareller. Bankdirektörens bilder är en kärleksförklaring till den lilla stan vid Svartån för 100 år sedan. Det här var samtidigt som de första fotograferna dök upp i Västerås och tog bilder av verkligheten. Bagarpelles gård med hallonbuskar och gurkvister. Vatten, salt och vinbärsblad. Det var det klassiska receptet för en riktig västeråsgurka. Och Sam Lidman, som gjorde om Jäkneberget till naturpark, där stenarna fick tala ett nästan vilsint udda språk. Samtidigt kom nymodigheterna stånkande genom idyllen. Och ångbåtarna med sina kolrökar och sina lustresande damer i vida hattar. Men minst en av Gagges akvareller är kvar, den här som han gjorde 1904. Och den är rena dynamiten. För ungefär på det ställe där Knut Bengtsson sköts ner från bron hade stan byggt ett turbinhus som producerade elektricitet. Utan turbinhuset, inget nytt stadshus 1908. Utan turbinhuset, inget så här självmedvetet Asea-torn 10 år senare. Och även om det skulle ta några år innan Asea-strömmen tätnade, så hade Västerås blivit ett ställe där det fanns arbete. Och varje morgon och varje kväll rasslade cykelkedjorna sina besked om arbete och vila. Arbete och vila. Och arbete. Med att dra kontaktledningar för spårvagnar till exempel. Medan hästarna tittar på med sorgsna ögon. Och arbetarrörelsen växte sig stark under röda baner och vidbrättade hattar. Här är det Hjalmar Branting själv som är på besök 1 maj 1918. Och 1900-talet, det var fartens tjusning på landsvägen och en bit ovanför. Allting händer på 1900-talet. Amerikanerna står utanför flygverkstäderna i Västerås med vilsedrivna flygande fästningar. Det ser nästan ut som en krigskyrkogård. Tunga, renoverade amerikanska bombare på Hässlö 1944. Snart ska kriget ta slut. Och då kommer italienarna 1947 med tåg från Milano. Ferdinando Gamba och Josefina Fronda. 200 metallarbetare i första omgången som fick ett par arbetsskor och en overall.
Det är Italien som inte hade fått plats i kappsäcken. Giro d'Italia till exempel. Det fick man försöka kopiera så gott det gick. Och det är Italien som redan råkade finnas i Sverige. Fanns ju alla anledning att slå vakt om. En kall decembermorgon i ett kallt land. Fast läser man telefonkatalogen idag så är det bra många fler Manninen och Tulaniemi än Gamba och Fronda. Endast för herrar som nakenbadet på Elba. Före kriget var ett hyfsat betalt arbete också det ett manligt privilegium, oftast. Men med barnomsorg och åldringsvård slapp kvinnorna ut på arbetsmarknaden. Det var en fullkomlig revolution. De statligt och kommunalt anställda blev dubbelt så många på bara 20 år. Och skolan revolutionerades på samma sätt. De gamla omaka parhästarna, folkskola och läroverk slogs ihop till enhetsskola. Och sen kom grundskolan och till slut blev det självklart att alla också skulle gå i gymnasiet. Så fördubblade skoltiden och Johannes Rudbeckus skulle rimligen ha varit rätt imponerad. Frågan är om han hade saknat elevfängelset där nere i källaren vid domkyrkan. På Gagges tid, strax före sekelskiftet, då hade Västerås inte ens 10 000 invånare. Det var just innan industrierna kom. Det har gått nästan 100 år sedan dess. ASEA och Metallverken hette de en gång. Och med dem som draghjälp ökade stan med 10 000 varje årtionde. 1990 jobbar 12 000 på ABB, var tionde västeråsare. Och snart lyfter också snabbtågen från sina verkstadsperronger. Västerås efter alla år. En lördags eftermiddag på bänken framför Aseaströmmen. En söndagkväll med vik hockey. Och så Mälaren alldeles inpå, som ett löfte om sommar. En stad som överlevt under röda tegelpannor och under marknadsståndens fladdrande tygtak. En stad som varit på väg i 1000 år mot ett nytt årtusende.